Ja, vi behöver säkert mera nåd. På det sättet också att, att vi ger varandra en möjlighet att, att prova gång på gång, liksom att få vara den vi är, inte alltid lyckas på första gången. Och att vårt värde sist och slutligen inte beror på hur vi lyckas, utan att vi alla är unika och älskade av, av, av andra och Gud. Och det betyder väl kanske också att vi behöver vara nådiga mot oss själva förstås också mot varandra, men också mot oss själva, och förlåta oss, för att inte vi är helt perfekta hela tiden. Det är för vanligt att man ska studera och man ska bli färdig så fort som möjligt, och så ska man få fast tjänst. Alltså, tiden har ju förändrats. Så är det ju inte längre. Jag har inte själv fast tjänst, jag är frilansare, och jag får ofta förklara mig förtjänar jag faktiskt pengar på det här jag gör och lever jag på det. Så att nu hänger det kvar, tror jag, det är samma förväntningar från föräldrarnas sida som då leder till förväntningar hos en själv också. Ja, det viktiga tycker jag, har jag tänkt så här som förälder, är att, att man vågar, eller att man ger dem liksom den här uppmuntran och att de hittar sin egen väg. Den behöver inte vara alltid min, det som jag har hoppats för dem på det sättet. Ja, det var någonting bra i det också, att man under studietiden har rätt att byta, för att har man inte de, har rätt att ångra sig, att man är nådig mot studenterna också. Och jag tycker att det är på något sätt märkligt att vi vuxna idag tänker att ungdomar och unga vuxna ska på något sätt vara annorlunda, att de skulle mycket snabbare kunna ta till sig kunskap fast den finns tillgänglig information på ett annat sätt. Varför skulle det? det? Livet är ju en helhet. Det blir inte liksom bättre och effektivare människor av, av unga som tvingas att snabbt studera och bli färdiga. Den där, jag tycker om det där när han säger att han är bäst när han är arg. Det, där att det är okej okay att man blir arg, att man blir upprörd över saker, över orättvisor, över, över sånt som inte är bra helt enkelt, att man vågar ifrågasätta det, tänka själva. Ja, sen tycker jag det, ska vi komma ihåg att Luther, han, han hade inte sån här bara att musta tuntu, att jag känner på mig att det här är fel. Alltså han var ju en jättestuderad kar. Han var akademiker, han hade tagit reda på, han hade lärt sig hebreiska, grekiska. Inte stod han bara tyckte någonting. eller tänkte så här att nu Gud talar direkt till mig, jag behöver inte ta reda på. Det var hårt arbete bakom hans kritik av kyrkan. Det var inte liksom något allmänt flummigt om att jag skulle kunna göra lite annorlunda, utan nej, så här, så här, så här. Jag tycker att han är bra när han säger att ifrågasätt mig. Man måste också ta liksom avstånd från sånt som får som överriks. Eller sen också måste man inse att han levde i en annan tid. Han sa också att predikanter ska sluta i tid. <laughs>